elnätskunder som har ett abonnemang. Beroende på var man befinner sig i Sverige har då rätt till ersättning eller inte rätt till ersättning. Och det här innebär också som ni ser att kunder då i norra Sverige där priserna inte har varit höga, de kommer då inte vara berättigade till något stöd. Då kan man som enskild kund räkna ut egentligen vad man kommer att vara berättigad för ersättning eller för stöd. Ett grov bild, en villa som drar 20 000 kWh i SE4, 16 000 kronor. Vi ämnar återkomma under november månad med exakt tid för när det här kan betalas ut till hushållen och företagen.